håller på med lite vinterkonservering av gräsklipparna. Och jag brukar bara skölja av dem lite grann. Ett tips när man ställer en gräsklippare upp så här, att tänk på att ställa den med tändstiftet, det vill säga cylindern, upp. Då rinner oljan ner i vevhuset bara. Och inte in i förgasaren eller luftfiltret eller liknande. Så här får de stå och vila. Det jag brukar göra är att skrapa bort lite gräs med en sån här plastskrapa. Och sen ska jag på med lite avfettning nu och skölja av. Sen brukar jag ta lite rostskyddsmedel och spruta på bara. Det jag gjort innan det är att jag har stängt av soppakran med motorn igång. Då har förgasaren fått gå tom, så då kommer den starta mycket mycket enklare till våren igen. Gnuggar vi med en liten färgborste så här. Här behöver ju såklart inte vara skinande rent och jättefint, men det är skönt om man inte har ett lager med vått gräs. Då kommer det att rosta. Nu är det här aluminium så det rostar inte så mycket, men det är ärgare istället och det är inte alls lika trevligt heller. Ganska snabbt att göra så här innan man ställer undan den för vinterförvaringen. Sådär. Självklart så ska man dra ut tändhatten så att den inte startar när man ställer den och håller på så här. Så, nu är det bara att skölja av det här. Det här är medlet jag brukar använda för att rostskydda. Det fungerar både som rostskydd och smörjmedel. Så jag brukar smörja in vajrar med det här. Men sen passar jag även på att spruta på lite grann så här bara inför vinterkonserveringen. Den andra maskinen är vi ändå håller på. Och sådär, då står de inrullade i vinterförvaringen under ett litet tak, eller i det här fallet ett pingisbord, efter en välförtjänt uppsamling av miljontals löv.